fin är ute och snart kommer bli all värme och solen där inne i expositionslokalen med underbara Marcel. Varm applåd! Tack så mycket! Välkommen! Underbart Marcel, du är här hos oss. Wow, fint. Hur går det? Hur känns det? Det är trevligt att få vara med här. Jag har tittat på de här inspelningarna tidigare, så det är spännande. Ja, underbart. Välkommen. Ja, jag började jobba ute i Skogås med arbetsmarknadsfrågor faktiskt 1999. Okej. Okay. Så höll jag på där några år. Men jobbade mest med något som heter Storstadssatsningen, som handlar om att lyfta området Skogås och sen Trångsund. Aha. Så jag jobbade som områdesutvecklare där under flera år i början av 2000-talet. Aha. Lite med samma tanke som ni gör här i Masmo. Storstadssatsningen handlar om 5 områden. Man skulle få fler folk i arbete, man skulle höja utbildningsnivåerna, få fler att gå ut med behörighet i grundskola. Handlar om att få fler i hälsa. Och det här skulle göras med delaktighet just från invånare och föreningar. Mm. Så vi ordnade stora möten kring framtidsverkstäder där folk kom med idéer vad som behövs i området och man kunde vara med och göra saker för att det skulle bli bättre. Ja. Och då går vi vidare 1999 i Huddinge. Mm. Ja, så vad hände där i Huddinge? En av de saker som jag gjorde efteråt de första åren, det var att börja jobba just med demokrati och delaktighet. Ja. Yeah. Och både erfarenheter från storstadssatsningen men också hur vi hade jobbat i Huddinge samlade vi i en handbok för delaktighet. Precis. Och den tog vi fram runt 2006. Mm. Vad handlar om det? Vad är det här? Det är oftast när man ska försöka göra invånare, brukare, delaktiga så gör man ju massor med erfarenheter att testa saker. Mm. Och efter att man har testat så vill man göra saker med bättre kvalitet. Och därför tog vi fram den här, för att när man gör någonting så ska det vara enkelt att göra det bra. Och en huvuddel av den här handboken handlar faktiskt om det här spektrat här. Oh, vad är det? Det delaktighetsspektrum som handlar om att vara tydliga med vad vi bjuder in till för slags delaktighet. Som du kan se här så står det i vänsterformen, i vänsterkolumnen, former av delaktighet. Du kan vara seriös på det. Och det står information. Ja. För man bjuder in till information där det är en envägskommunikation. Kommunen säger att nu händer det saker här. Vi ska bygga. Vi vill att ni ska veta om det här. Vi lovar att ni ska få veta allt som det går att veta om det här. Och det gör vi genom tidningar, webb, olika trycksaker. Vi kan bjuda in till stormöten ibland. Men det kan också vara delaktigt i form av konstellation. Och det är när vi vill veta, vad tycker ni? Vad är dina synpunkter på det här? Vi ska bygga här i Masbo. Precis. Hur tycker ni ska utformas för att det ska bli bra? Och då lovar jag just att man får tycka till. Och det kan man göra i enkäter man skickar hem till hushåll. Eller att man samlar en liten grupp människor i en fokusgrupp. Eller ett samråd där man har flera möten kanske med folk. Man kan vandra runt i områdena. Vet man har gjort här för att skapa trygghet. Och tyck till då, så att vi vet var någonstans ska vi göra. Vad ska vi göra vad? Var. Nästa form handlar om dialog. Fantastiskt. Och det är just när det finns två, de här symbolerna visar att det finns liksom två subjekt i rummet, två olika personer som har egna tankar och de har utbytt tankar och där man resonerar tillsammans. Här är det så kanske att kommunen får lära sig under resans gång att jaha, ni tänker så här, men då kanske vi måste fortsätta på ett annat sätt. Och sen efter flera möten så kanske man förstår att vi måste tänka helt nytt. Wow. Det finns former som dialogseminarium eller dialoggrupper för det här. Ibland så kanske det handlar om samarbete. Och det är att man gör saker tillsammans med föreningar. Och då lovar man att nu får ni vara med och genomföra saker. Jag berättade om de här framtidsverkstäderna i Skogås som vi gjorde under ett par år. Då bjöd vi in föreningslivet och sa att vi har lite pengar. Vad ska vi göra tillsammans för att det ska bli bra här i området? Jag tänker när jag ser era fina lokaler här, jag ser flera saker som ni har gjort. Då gör ni saker just i samarbete med andra föreningar och med kommunen. Absolut. Sista formen är medbestämmande. Det är faktiskt när man har ett gemensamt beslutsfattande. Man låter invånare eller brukare få med och bestämma. Man säger att inom de här ramarna så får ni bestämma. Ett exempel på det är rådslag. Det var här i Vårby gjorde man det
för inte många år sedan. Ja, det var väl faktiskt 2006 när jag tänker efter. Där man lät invånare bestämma över 14 miljoner. Man sa att vi får göra saker på kommunal mark. Vad ska vi göra? Så fick invånare ta fram förslag på vad som skulle göras. Prioritera bland dem. Och slutligen fick man rösta bland tre alternativ. Wow. Och då man röstade fram ett alternativ där vi satsade massor med resurser på centrum att bygga upp och rusta upp centrumet. Mm. Det som är bra med den här spektrumet och den här handboken det är att vi får ett språk där vi blir tydliga. Jag har varit med själv om att man kommer till ett möte, man vet inte riktigt vad det handlar om. Man vill tycka till och man har massor med idéer. Men så förstår man att men det är bara information. Det här kunde jag läst på en tidning. Jag behöver inte komma hit fysiskt. Mm. Och det kan skapa frustration om man är otydlig med vad för slags delaktighet. Mm. När beslutet kanske redan fattats, då är det riktigt. Det är bra att informera folk. Eller att nu tar vi in synpunkter. Ni kan inte vara med och göra saker. Här i Masmo, ni är jätteaktiva. Men det här mötet så är det bara, vi vill veta vad ni tänker och tycker. Mm. Nästa möte om 2 månader, då ska vi samarbeta. Fantastiskt. Så då kan man, det här ger ju oss en möjlighet till kommunen, plus tjänstemän och politiker, att veta att nu ska vi skapa så här slags delaktighet. Mm. Eller för er invånare så att vi vill faktiskt vara med och bestämma, eller vi vill ha dialog. Vi vill inte bara få information om det. Mm. Och då har vi fått en gemensam struktur för det. Och vad är den här, hur får vi med fler? Det här är fint. Bra! Jag är nog fiken nu. Ja. Det är jättefint. Ett av syftena med att ta fram den handboken var just att bredda deltagandet. Hur ska vi få med fler? Och det handlar ju om att enligt forskning, när man bjuder in till delaktighet i kommuner så kommer ofta sådana som ser ut ungefär som jag. Det är män, kanske bor i vissa delar av kommunen, kanske har samma hudfärg som jag, är högutbildade. Och det är bra att de kommer, men det är inte bra att de bara får tycka till. Det viktiga är att vi får olika kunskap och erfarenheter, för när kommunen ska bygga någonting så ska vi göra det så passar för alla. Så för att få den här bredden, med olika kön, olika åldrar, olika områden, olika kunskaper, bakgrunder, så ska vi skapa former som gör det möjligt. Och en sak handlar om var. Yeah. Till exempel att man ska ha en bra mötesplats dit många kommer. I Nacka gjorde man en sån test där på ett möte så var det 80% män över 60 år. Och det berodde ju på att det var en lokal som man behövde bil för att åka till. Och ganska sent på kvällen, 8:00. Ja. Yeah. Det tog bort ganska många från yngre åldrar och det är oftast män som har mer bilar. Och, och barnfamiljer. Ja, så det handlar om att redan när man tänker på vad ska vi vara så kan vi skapa ett mer inkluderande möte. När, vilken tid på dygnet, en målgrupp så att passa tidspunkt. Ibland är det på dagtid som är jättebra för att nå barn på öppna förskolor. Mm. Hur, det här med information. Att informera tidigt, kanske informera tillsammans med föreningar. Ibland har jag gjort så att jag har gått ut på föreningslokaler för att nå grupper, kanske kvinnor från många olika andra delar av världen. Finns det bra representation här både i Vårby och Flemingsberg? Mm. Sen, i korta dagar handlar det om att inkludera, ta bort hinder. Det kan vara språk, kanske ha tillgång till tolkar, kanske ha tillgång till barnvakt. Och att söka upp ibland. Ja. Som sagt, i den här handboken finns det många tips så att vi i kommunen ska faktiskt skapa ett bra jämlikt deltagande. Fantastiskt! När verkligen, vi måste göra varma. Vilken satsning! Otroligt fint! Tydligt och nyckelordet och fantastiskt! Det är tanken, så ibland gör vi så här. Vi tryckte upp 1000 handböcker 2007 när vi tog fram den. Och sen fick vi faktiskt revidera och ta fram 1000 nya. Så finns det används... kan vi ha också. Så kan man... Du får en sån här. Och är det som är intresserade så är det bara att höra av sig så får man ta del av den. Det finns också som pdf på nätet. Ja, det är härligt alltid. Man håller i handen och så det kan vi skaffa till er också. Nej, men vad härligt. Och du jobbade med demokratiutvecklingen och medborgardialog. Mm. Och där kan du berätta lite innebär. Vad handlar om det och hur satsningen var det och vad har kommit fram? Och... Mm. Vi har gjort mycket under senaste månaden. Och det är så här, jag är ju tjänsteman. Mm. Så det är ju politiker som bestämmer vad som ska göras. Och sen genomför jag det.
Så jag hjälper ju politiker att liksom lyckas med det som man vill. Och en sak som man har bestämt senaste åren, det är att genomföra demokratidagar. Så vi har under 5 år haft demokratidagar runt om i kommunen. Mm. Och då är det demokratiberedningen som har bestämt det. De tog initiativ till det. Och det innebär att man under en vecka i oktober träffas. Och det har varit upp mot 3000 personer som har deltagit från dagtid. Elever som träffar politiker och har diskussioner till möten på kvällar där invånare och politiker möter varandra. Mm. Huvudsyftet har ju varit att just att partier och invånare ska träffa varandra och diskutera vad... Den kommunikationen... Hur skapar vi ett bra Huddinge? Och vad vill man diskutera? Ja. Och det är helt otroligt. Och du är ledare för hållbarhetsteamet. Mm. Och det här, berätta, vad betyder hållbart för dig? Och vad betyder hållbart för det här teamet? Och vad betyder hållbart i Huddinge? Alltså, vi pratar ju om social hållbarhet. Och på ett sätt så är social hållbarhet ett ganska svårt begrepp. För ingen vet riktigt vad det är. Det är lite som kärleken. Det är något som alla tycker är positivt. Men när man ska definiera det så är det liksom ingen har hittat det exakta definitionen. Och så är det inte bara i Sverige, utan så är det faktiskt globalt. Vi var i England och skulle lyssna på hur de jobbar med social hållbarhet. Och så forskar just det här att alla tycker det är bra, men ingen vet vad det är. Men i Huddinge så har ju politiker bestämt, vi har ju några dokument som styr allt vi gör. Det ena är mål och budget som beslutas varje år. Och sen har vi en översiktsplan som bestämmer hur vi ska bygga allt fysiskt. Och i det så finns det lite ramar som ger någon slags riktlinje för mig. Yeah. Och till exempel i det här teamet så jobbar vi med, skulle jag säga, 4 områden som är väldigt tydligt. Det ena är delaktighet och demokrati, att folk ska vara delaktiga. Det andra är hälsa, att fler ska hälsa. Mm. Och det är ju mål i målbudget. Fler ska vara delaktiga, fler ska uppleva hälsa. Det tredje är trygghet, att fler ska vara trygga. Mm. Och det är på många olika plan, att man ska vara trygg på kvällstid, man ska vara trygg hemma. Man ska inte vara rädd för våld i sin familj. Mm. Det gör vi jobb på många olika sätt. Det är lilla samhälle, kan man säga. Ja. Det är lilla samhälle. Ja, verkligen. Och det är stora samhälle. Mm. Och det sista handlar om jämlikhet. Ökad jämlikhet. Och det är att när vi gör saker i kommunen så ska det vara bra, men också bra för alla. Ja. Vi mäter. Sari var här, en kollega till mig, som jobbar just mycket med jämlikhet. Då ska vi ha koll på att vi gör insatser som är lika bra för kvinnor som män, som flickor, som pojkar. Vi ska också veta att det blir bra här i Masmo, det ska bli bra i Segeltorp, det ska vara bra i Skobås. Mm. Och det gissar vi inte bara, utan vi mäter det och ser att vår service är bra överallt. Det handlar om en bra kvalitet. Mm. För det är sant att Huddinge kommun, tack vare varje område så bygger upp den kommunen Huddinge. Mm. Och det är fint att ni mäter det och så ni vill att alla ska få den här. Ja, det blir hållbart först om alla delar av kommunen är välmående och attraktiva. Vi smittar på varandra, eller hur? Ja, men det smittas till varje område. I Huddinge har vi också en målbild för 2030. Vi har varit med i en projektgrupp som tog fram en ny översiktsplan. Jag har läst det här. Berätta till alla andra också. Och det är, alltså översiktsplanen, det är ett dokument som bestämmer just hur ska det byggas, var ska det inte byggas, var ska vi behålla grönområden, var ska vi ha mer bostäder, var ska vi ha, hur ska det se ut, vi ska ha funktionsblandning, vi ska ha arbetsplatser och butiker. Mm. Och i det här dokumentet så var jag med att ta fram de sociala strategierna. Alltså att hur ska vi tänka socialt? Ja. Och det är faktiskt så att det som jag pratar om är delaktighet, trygghet, hälsa, jämlikhet. Det går också igen i översiktsplanen. När man bygger någonting ska vi ha koll på att det är lika bra för barn som äldre, kvinnor som män. Om man har funktionsnedsättning, att vi bygger ett samhälle som inkluderande. Mm. I översiktsplanen så tar det också upp frågor som handlar om hela Huddinge. Alltså hur vi bygger så att det blir sammanhållning. Mm. Och där handlar det om att idag är det lite uppdelat i Huddinge. Alltså vi har byggt så att det är, i vissa områden så har man
mer utbildning och medelinkomst och mm. andra har lägre nivåer. Mm. Och i längden så har vi märkt att om vi blandar upp olika bostäder och upplåtelseformer och prisklasser och då kan man med tiden göra så att det blir mer sammanhållning. Mm. Och idag är det också så att det finns ganska mycket barriärer och de kan man binda samman genom att kanske ta bort det där grönområdet som egentligen inte används så mycket, som är lite skräpigt men som är idag en barriär mellan två områden. Mm. Så kanske man kan bygga något attraktivt där så man höjer både attraktiviteten och samtidigt skapar mer sammanhållning. Vad betyder hållbar samhällsutveckling under bara Marseille? Mm. Berätta lite tydligt om det här. Förenklat så handlar det om att vi ska skapa ett bra samhälle nu för oss alla. Ja. Och att det ska också vara bra för våra barn och barnbarn. Ja. Och det handlar ju om både att miljön ska vara bra här och nu, luft, mark, vatten, men också räcka till många generationer. Mm. Och som jag sa runt sociala så handlar det om att folk ska arbeta, utbildning, bostäder och att vi gör på sånt sätt så att det håller ihop och funkar över lång tid. Mm. En sak som vi har pratat en del om i kommunen som står också i dokumentet, det handlar om att vi ska tillit. Alltså att folk har förtroende för varandra är ganska avgörande och ett shit i samhället. Att folk har mötesplatser som så här, skapa nätverk, börja lita på grannar, lita på folk i största allmänhet. Det leder till att vi vågar starta företag, vågar skapa avtal med varandra. Forskning säger att det leder till tillväxt i längden, men också det här demokratiska gör att vi blir effektiva ihop runt allt som är basen. Alltså det gör att vi mår bra, vi skapar trygghet. Så det här med att ni skapar möten här ute i Masmo, i de här lokalerna, det är en del av det bygget. Mm. Helt otroligt. Och vad innebär den Huddingemål 2030? För ett par år sedan så bestämde politiker att vi måste ju veta att vi gör det här på lång sikt, på riktigt. Yeah. Och då satte man upp mål men också satte upp mått. Så vi vet fram till 2030 så ska vi ha ökat tilliten på det här sättet. Vi ska ha ökat antal som har skapat utbildning på det här sättet. Så vi har 21 mått som vi följer upp var fjärde år. Okay. I en hållbarhetsrapport. Och det vi gjorde vi för första gången för två år sedan. Okej. Okay. Och då såg vi att runt vissa saker, här går det jättebra. Här ser vi att det inte riktigt går fortfarande så bra som vi vill att det ska gå. Mm. Så det gör att vi har en systematik fram till 2030. Och när vi börjar närma oss där så gissar jag att politiken kommer sätta 2050. Så att vi fortsätter att ha en bra färdplan på längre sikt. Mm. Då varm applåd till underbara Marcel. Tack så hemskt mycket för att du finns. Och stort tack. Jättefint.